Igår var det Ronny Erikssons dag på Burträsksvängen. Först uppträdde han ensam med en ståuppshow och senare på kvällen spelade det populära Pitebandet Euski Furat. NVTV gav besökarna möjligheten att fråga Ronny vad de ville efter hans ståuppshow. Hur har din väg, artistväg varit fram till där du är idag? Ja, den har gått lite sådär pö om pö. Det har liksom börjat i det lilla och så har det blivit fler och så har vi åkt längre och längre och så har vi fått en större och större publik och så har vi har liksom, ja, Öskeförat har ju aldrig slagit igenom via tv utan vi har liksom spelat oss till en publik. Flängt runt i bussen. Och själv har jag väl, ja det var väl Slängd i brunnen som där man blev känd, liksom rikskänd, men jag hade ju rätt stor publik innan det också, så jag. Och det är ganska skönt, för då slipper man, ja det slipper man, det kan man skita i recensenter, utan publiken kommer i alla fall. Och så sen kan man, man behöver inte vara med i tv så mycket heller. Nu har du ju kört en timmes stand-up-show här i Burträsk. En fråga är, hur kan du hålla på en hel timme? Ja, det är en bra fråga tycker jag. Jag vet inte själv, alltså man tänker själv, det kan ju aldrig. Men sen sätter man igång och pratar och så tittar man på klockan så kan det ha gått en timme utan att man riktigt vet hur det gick till. Men, ja, det är väl vanan och så har man hållit på ett tag. Så jag har ju liksom, det finns ju mycket material som man kan välja och vraka bland. Så att jag har pratat mer än en timme. Var får du materialet ifrån då? Ja, det är mycket från. Jag läser mycket tidningar, jag läser böcker, jag tittar på tv, för det med nyheter och sånt här. Jag försöker. Man blir lite skadad så där. Man lyssnar på saker och ting. Man hör liksom. Man kan höra språkliga lustigheter, man kan höra folk berätta något som är. Alltså man, som man tycker är roligt. Så ibland snor man av något som man hör från någon. Eller. Alltså, ja, sitter man och fnular. Jag testar det mesta muntligt och försöker, och det jag kommer ihåg, det, eller det som funkar, det kommer jag ofta ihåg sen, så nästa gång så kan jag plocka fram dem jag behöver. Det är så jävla mycket brudar, det är som att ständigt befinna sig i en godisbutik och så vara diabetiker. Nej, men eftersom jag har alltså lovat att älska min fru i nöd och lust, jag tycker man ska hålla det man lovar, men samtidigt tycker jag för det mesta är det ju inte direkt nöd eller lust, utan för det mesta är det som en gråzon. Och där har man fan inte lovat någon. Hur kommer du ihåg allt? Nej, men därför tycker jag man borde diskutera så man vet exakt. Ja, det gör jag ju inte heller. För sen, ibland kan folk komma och berätta saker som jag har sagt som jag har inte. Jag minns inte att jag har gjort det, men jag kan tänka att vad synd att jag inte kommer ihåg det, för det var ju kul. Men ja, jag vet inte hur det går till, men det finns ju här inne någonstans. Minnet är ju märkligt, alltså man jag kan glömma andra saker som jag borde komma ihåg, men vissa saker fastnar i huvudet. Men du, hur, när du har ditt material då, hur väver du ihop det här både allvarliga och humorn? Hur tänker du? Ja, ofta så är det så att jag har något allvarligt som jag vill berätta, eller något som jag tycker, något som retar mig, som jag blir förbannad. Och då har jag väl kommit på det att bästa sättet att berätta det på, det är om man får folk att skratta samtidigt. Så för mig så är humorn är liksom ett medel mer än ett mål. Ser inte som min viktigaste uppgift att få folk att skratta, utan jag får som min viktigaste uppgift ser jag det liksom att berätta något som folk blir berörda av, eller som de kommer ihåg, eller som gör att när de går härifrån så är de inte samma personer som när de kom hit. Något har hänt, någon ny tanke har växt eller någon grej. Men får man då folk att skratta samtidigt, så är man är väldigt avväpnad om man skrattar. När du står så här på scenen och kör en stand-up show, är det inplanerat eller är det improviserat? Ja, det är både och. Alltså, det ser olika beroende på var man befinner sig. Om det är liksom en miljö som med mycket folk som slänger käft och sådär, då blir det ju mycket improviserat. Men sen är det ju improviserat på så sätt att jag vet, när jag går upp vet jag aldrig att exakt i den här ordningen kommer jag att köra grejer. Men sen kan det ju komma grejer som jag har kört förr. Det föds inte i stunden, men i stunden föds kanske idén att använda det just då. Så det,
Det är en salig röra. Och jag vet ofta hur jag ska börja, hur jag ska sluta, men sen vad som kommer däremellan, det vet man inte riktigt. Det beror på vad som händer, om det har hänt något speciellt eller var man befinner sig eller så det. Och hur publiken reagerar. En sista fråga som jag skulle vilja fråga, det är, har Euskifyret återuppstått på riktigt? Ja, det har vi gjort. Alltså, vi repar ju nya låtar. Vi kommer att spela en massa nya låtar ikväll. Vi ska ha en ny skiva till hösten. Så på så sätt gör vi det. Sen hur mycket vi kommer att spela, det, vi har ju liksom, alla har ju annat för sig, så att det kommer inte att bli som förr. Då spelar vi på heltid. Så kommer det inte att bli. Men däremot så är det ju jätteroligt att åka iväg och liksom göra små turnésvängar liksom på en 5-6 dagar. Så, där. Så på så sätt så finns vi på riktigt. Jag har aldrig någonsin slösat bort mitt pund.